Okay, interesting is not the word I would use, but it just works. Varför ligger en väg här? Vägen ligger ju precis här, men den visar att det ska gå hit. 20 sekunder har vi på oss. Barkadera fönster. Upp till fönstret. The fuck is going on? Kan ni komma hit och se att jag satt upp en thermal drill här också? Jag tyckte jag såg en där borta också. Jag satte igång en till thermal drill som drillar i väggen. Ja, jag bara, vad fan? Ja, men då så. Dubbelvalv. Eller någonting. Så hittar ni. Hård kontakt. Hård kontakt. Grabbar, behöver vi en till thermal drill så har jag den. Va? Ja, jag håller en extra. En extra. Var fick du den ifrån? Den fanns här ute. Vill du ha en eller? Varsågod. Nej, vänta, va? Du försvann, jag tog upp den. Det ligger en till thermal drill här och en till. Det är thermal drills everywhere. Better stop freaking out. Seriously guys, there's thermal drills everywhere. Protect me, I will bag it. Skulle det inte vara gold? Alltså jag ser pengar överallt och jag ser också en kamera som jag kan sätta ut. Och nu ser jag något med att tända eld. Nej! Jag kan tända eld på... Vad i helvete händer?